Hej allihopa och välkomna tillbaka ska ni vara till Björksta. Björksta! Björksta! Hörrni, idag Danne. Ja. Idag ska vi hitta diamonds. Vi, ja. du har diamant pantalones, men det har jag också. Ja, du också. Men det stannade liksom där. Och ja. Varken du eller jag har skor. Mm. Hade inte vi guldgrejer? Men jag tror inte väl guldskor. Hade vi inga... Nej, det är inga guldskor. Jag tror vi hade allt utom skor. Ja. Ja, men vad ska vi göra den här episoden då? Vi ska fixa diamonds. Ja! Vi behöver mer diamonds. För att om vi överhuvudtaget ska lyckas klara oss och göra någonting så behöver vi ha mer diamonds. Vi måste klä in oss i diamanter. Amen. För att vi är så lyxiga. Så sköra ska jag säga. Ja, det. Mest för att vi är sköra. Men vi, för det, men när vi var nere i Warden nu, då hittade vi ju... Det här är det bästa vi hittade. Det var diamond leggings. Jag tog Protection 4 och Mending. Jag tog Protection 4 och Mending. Curse of Vanishing. Har du Curse of Vanishing också? Ja, så om jag dör så försvinner de. De kommer inte hoppa ut. Alltså då kommer hela du försvinna. Jag försvinner. Hela du? Jag är död och död. Nej, det är ju försvinnande nära att försvinna. Ja, så kan det vara. Så kan det vara. Men jag tänker vi försöker ta och hoppa ner här i grotta, grottish. Du, det här grotthålet är ju crazy ändå. Det är jättecrazy. Och för grejen var den, när vi var på väg att leta diamonds, det var då vi hittade Warden. Ja. Så vi kanske inte ta oss lika långt ner som till Warden just. Nej, alltså inte just i samma ställe i alla fall. Men vi kan ju, för vi kan ju liksom fortsätta. Efter vägen till Wardens grotta här borta. Så finns det ju en fortsättning. Det är bara att vi gick till Warden. Ja, ska vi gå ner? Är du med? Ska vi gå ner här? Ja, för det var här vid lavan som vi gick in till Warden, va? Ja, precis, det var här. Ja, vet du vad? Du får gå före. Jag följer efter dig. Okej. Okay. Jag följer efter dig. Kanske inte genom att hoppa och göra illa med. Det här tog det slut. Ja, vilken innovativ väg det tog. Kan man gå in här kanske? Ja, fast dit gick vi för att då ledde det inte någonting. Eller vänta, det var en grotta under. Ja, men då. Det går säkert jättebra. Ja, men vi kan göra så här. Jag kan ta och hålla i den här. Så det här är lapis. Ljus. Det är lapis. Det var så himla blått och rått. Det var så himla lapis. Gissa så många jag fick av de där fyra. Jag fick 35 stycken. 35? 35 på block på fyra. Ja, men lapis får man ganska mycket av. Jag tror att vi behöver ha lite mer iron. Vi behöver alltså, iron. Va? Alltså iron behöver vi mycket av. Ah, det är så. Ja, alltså vi har ju som inte tagit... Alltså, vi har ju som verkligen typ... Vi har som slösat med de flesta resurserna. Jo. Vi dog lite grann. När vi kom ner till Warden. Ja, vi var lite sämpiga kanske. Men vi gjorde vårt bästa. Och så kan det gå. Du? Jag hör hur Warden går. Ja, men gissas. Jag hör. Visst hör. Ja, visst hör jag hör. Det är som knastrande. Inte knastrande. Man hör. Bom. Warden är läskig alltså på riktigt. Ja. Holy moly. Vart hamnar vi nu då? Den här lavan här. Alltså, jag tror att vi behöver absolut ta oss längre ner. Är det så? Vi är på helt fel nivå. Ja, men... Alltså, jag vet ju att det finns, att man kan hitta... diamanter och hitta ganska mycket av dem. Okej. Okay. Ja, men vi köttar väl, ska vi inte köttar ner en steg idag på något ställe där vi hittar tillbaka till? Ja, eller så tar vi bara... Var tog du vägen? Jag tog lite Iron. Jaha, Iron. Iron time. Iron man. Ja, men här är ju vägen. Ska vi inte göra trappan neråt här då? Ja, men då gräver vi bara ner. Då gräver vi ner till ingenstans. Oh. Jag tänker att vi oj, här var det. Här var det varmt. Jag tänker att vi kanske försöker ta oss någonstans där. Oops. Kanske inte här. Alltså det hade ju varit bra om vi hade på förhand liksom bestämt vart vi skulle gå. Ja, fast, men här då? Här är ju en cool väg upp. Ska vi inte gå upp här då? Nej, men vi måste ner. Ja. Oh. Ja, men om du kom till mig nu. Jag kom till dig. För här uppe gick vi till Warden.
Det var här, så var det som en väg ner, en liten öppning här. Ja. Där. Det är vården. Där måste kan man gå ner där och gå vidare också, tror jag. Ja, jag tänker det. Jag tänker att istället för att gå till vården, ja, så går vi ner. Vi går förbi vården. Ja, right. Vi utan att säga hej. Ja, hälsan. Vi har fått nog av vården. Jag tror att jag för en livstid. Jag behöver aldrig se den igen, tror jag. Jag är lite rädd. Ja. Men alltså att man hör så himla tydligt vårdens steg. Det är ju det lite sådär. Är helt sjukt faktiskt. Här är ingången. Ja, där är ingången. Det var där vi var. Men skulle... Alltså jag tror att det finns diamonds nere hos vården. Men vi vill ju som inte dit egentligen. Nej. Oh, det här, inte det här en vårdingång till? Jo. Ja, men det är ett väldigt stort område. Det skulle kunna vara så att det finns diamonds nere i, alltså längs väggarna nere hos vården. Det vet jag inte. Vi tog ju det. Vi tog ju lite diamonds. Det är därför vi kom tillbaka med typ 8 diamonds. Ja, just det. Det var så det var. Så att vi har det vet vi. För vi gjorde det. Men gud, vad skymning. Kan man... Det var en annan väg. Jag gick första gången. Man föll ner på stället. Ja. Och då hittade jag ju en gång. Och så gick jag upp igen för att hitta där du gick in istället. Var inte det här? Ja, så kan... Jo, precis. Jag tror att det var här ja, nere. Ja, här var det. För då, jag fann att det var ganska stor... Jo, precis. Det var här jag såg. Och så fanns det en väg man kunde gå vidare här. Men jag gick ju aldrig vidare. Så det känns ju som perfekt. Nej, men då testar vi det. Ja! Det gick bra. Här är det massa lava. Man har... Där! Titta, jag hittar diamonds. Och riktigt direkt. Jag kollar. Japp. Du vet det här. Det är som gjort. Det är inte så att du har vatten på det. Nej. Nej, det var lite dumt att du inte tog vatten. Man hör hur vården är här och gnäller och gnir. Och det, är det är någonting att han sådär, han försöker locka med något sådär mysläte. Men det är inte mysigt. Mysläte! Ja, det är som inte mysigt. Det är sådär, han har helt missuppfattat innebörden av det här med att vara mysig. Det är så bara... Han har helt krama dig! Helt fel strat. Jag säger nej. Ja, jag säger nej. Helt fel strat. Ja, absolut fel strategi. Vart hade vi diamonds då? Där uppe. Försöker bara... Och då får vi... Oh, det är två. Oh, fick du två igen? Nej, jag fick två diamonds. Ja, var det bara två totalt? Ja. Oh. Men två är fler än ingen. Det stämmer. Ja, alltså jag har inte fel. Du är helt rätt. Japp. Jag tänker aj. Nedrans. Var det varmt? Ska behövt lite mer sten eller så där. Oops, oj, det brinner är det. Ja, men det är sån är jag. Jag är helt på gröten. Hot on the porridge. Ja, det är bra. Du är med svängarna. Ja. Det fanns inte. Åh, det var det sugigaste stället att gå till. Ja, det var det. Det blev alldeles för varmt av fötterna och sen så. Åh, du, det här känns ju läskigt att se. Men det där är ju till vi kommer gå tillbaka. Jag vill säga deep dark. Jag vill liksom säga underdark hela tiden. Jag vet inte varför. Underdark. Det lät ju coolt på andra sidan. Ja, det låter ju fränt. Men du, tog det slut ändå? Ja, jag tar lite redstone eftersom att man får ju ändå levla det. Alltså grejen är den, vi tänker lite grann åt att vi vill ju... Vad vi vill göra, vad vi vill ha, det är ju nummer ett, att vi vill ha diamonds. Ja. Och sen så vill vi ha ett enchanting table. Ja. Och en rackars massa levlar så att vi kan faktiskt enchanta våra grejer. Jo, och jag får mycket XP av redstone. Ja, jag har 4 levlar nu. Ja, men så att man får inte... Har du 4 levlar? Ja. Vilken grej! Ja, jag vet inte vad jag fått det från däremot. Men varför jag stått bredvid det? Jag har snott XP från dig, tror jag. Ja, nu går vi den här vägen. Det här kanske är extremt dumt. Vänta, nu, jag såg kvar där vid lavan. Gick du iväg någonstans? Ja, jag ska bara ta bort den här. Själva portalen, sådär. Varför började du se warden mig? Varför blev det alldeles mörkt? Blev det alldeles mörkt för dig? Ja, det blev mörkt värt. Men nu försvann det. Då kan det vara att... Wow! Danne? Ja? Spring, warden kommer. Nej, jag skojar va?
Nej. Vart där? Där. Hej. Det var inte. Hallå. Du som aktiverade någon. Ja, men det var såna där spawn, ja, de som kallar på borden. Okay. Jag tror att det är såna. Right. Jag med. De kom fram. Ja, en hallå. Ja, just det, en sån aktiverings-tjuffläng, just det. Mm. Ja, men exakt, aktiverings-tjuffläng. Det är precis så som man säger att de heter. Det är inte fel. Nej, men ni vet ju vad jag menar. Ja. Ja. Värsta, nu följer jag bara efter det, för jag vet inte, jag tänker som att jag vill inte tappa bort det. Det försvinner så snabbt. Nej, men jag hittar inte. Nej. Jag vill hitta diamonds. Men alltså, kommer du ihåg där vi var ju nere vid ett ställe där jag blev sprängd av en creeper? Ja, just det. Vart tusan var det? Men var inte det borta vid den där ängen? Vi hittade ett stort hål där vi hoppade ner. Det var när vi utforskade kartan. Det var ganska långt bort, för mig. Var det? Eller jag tror det. Eller var det nedför? Det kanske var i grottan här uppe. För alltså det här avsnittet var ju liksom att en diamantjakt. Nu har vi i och för sig fått två diamanter. Det är väl. Men du går upp här då. Här har vi inte gått så mycket, tror jag. Nej, kanske inte. Oh. Du, kolla här. Här var det stort utrymme. Du, här nu. Nu är vi nere hos Warden. Men där är inte Warden, är det? Nej. Jo, det är det. Jo, det är absolut. Är det? Där är det. Ja. Okej. Okay. Men här kan det finnas god saker. Jag tror att det är som på ganska rättish nivå. Ja, för samma. För lava och för diamanter. Ja, alltså vi behöver inte ta oss ända ner till lavan. Mm. Det fanns en massa massa järn här. Och det var inte det vi skulle det var inte det vi skulle jaga. Nej, men vi behöver det är bra att ha järn. Alltså, vi behöver det verkligen. Ja, hur ska vi klara det? Ja, tack, gärna. Det tar vi. Åh, kolla. Det är en sån där blå blomma där uppe i taket. En sån behöver vi definitivt ha hemma. Hemma vid. Bräck, kan man plocka upp den och ta med den tillbaka? Om man har en sax, kanske. Ja, så man måste ha en sån. Jag förstår. Jag tror att det är någonting på spåret. Här kan det finnas. Nej. Oh. Jag hittar inte diamanter. Hittar lite lapis i alla fall. Ja, men ta det. Ta det. Typ. Jag tar det. Är du med mig? Jag är med dig. Du står i mörkret hela tiden. Ja, men det är sån är jag. Sån är jag. Ja, det är bra. Nej, men det är... Nu kommer vi ut till någonting. Nu kommer vi ut till Warden-ish. Tänker vi gå ner här? Okej. Här var det. Det är som bredvid. Jag tror undrar om jag sprang ut här en gång när jag var jätterädd. Jaså? Ja, jag tror jag kom ut och dog i den här lavan här för mig. Känner vi igen det? Det är fint, uppe i taket i alla fall. Åh, kolla. Vi ser inga diamanter här omkring då. Nej. Jag ser inga diamanter. Aktivera dem där. Nej, men de där är... Alltså, det är de här... det är som ett annat aktiveringsblock som gör att Warden kommer fram. Okay. Tror jag. Så att de där är safe. All right. jag tror dig. Eller så helt fel. Jag kan ha helt fel. Det var ingen väg där. Det var lite synd. Nej. Okej. Okay. Men det här känns ju... Det här är lite grann som sådär Warden Light. Ja. Warden utan Warden. Kolla här då. Ja, och det kan jag leva med. Man hör inget klunsande heller när man bara... Men du, här har vi någonting stort och häftigt. Här måste det finnas diamanter. Men alltså på riktigt, vad är det för fel? Varför finns det inga diamanter för? I don't know. Det är helt galet. Alltså när jag har varit... När jag har varit och sprungit, alltså inte på den här kartan, men när jag har spelat för mig själv, så att säga, då har jag hittat jättemycket diamanter. Mm. Men du, det här... Jag känner mig lite snuvad på konfekten här. Det håller jag med om. Det var så himla mörkt bara. Ow! I feel snowed on the confect. I feel so snowed on the confect. This is not good. Oh, så bra. Vart är du?
Nej, jag tog en Skeletor. En Skeletor? Där är du. Hej hopp. Ja, nej, fan heter han. Så, kommer upp här. Alltså fortfarande här. Inga demanter. Det är förvånansvärt lite är i alla fall. Ja, väldigt lite. Men kan det vara för att vi har kan vi ha varit här förut någon gång, tror vi? Nej. Nej, det tror jag inte. Inte just här. Åh, creeper! Upp! Det gick bra. Jag såg ju det bara sprängdes runt omkring dig, men du klarade det. Det gick bra. Jag var med i svängarna. Alltså, det här är inte bra. Nej. Jag vet inte heller vart det vi... Det här är... Kan det vara? Vad är vi för nivå? Vi är på nivå... 4. Men 4 låter väl bra? Nej, jag tror att vi måste ta oss längre ner, men samtidigt så alltså jag hade inte tänkt att vi skulle börja hålla på och stripmina. Men man brukar alltid hitta en rackarns massa diamanter. Alltså de har ju ökat antalet diamanter och på såna här öppna ställen så ska man kunna hitta diamanter. Ja, man ska ju kunna se dem åtminstone liksom. Ja. Wow! Se och hitta. Var tog du vägen? Jag gick vidare i det hålet där i väggen jag hittade. Jag går tillbaka. Väggen. Hallå? Lite till din sida. Jaha. Hallå? Hej. Titta bakom dig. Bakom mig? Hej. Bak fram. Där. Ja, där. Där är det. Här hittar jag en väg. Och då hittar jag en väg till stört öppet ställe här borta. Ja, då tar vi det. Men inga diamanter. Oh, gissa så stort det var här. Och båda hållen. Ja, men det. Men du, alltså här måste vi hitta diamanter. Alltså hittar vi inte diamanter här, då vet jag inte vad. Wow, vad stort det var! Holy moly, det fortsätter bara djupare också. Ja, men heliga Matilda. Heliga Matilda, vad djupt det var. Ja. Där är någon, nej. Det alltså, där. Nu hoppar jag ner. Jag hoppar ner här. Jag blir lurad av det här lysande... creeper samma. Man blir lite, alltså man blir som lite sådär lurad. Spindelnät, av... Typ. Ja, det var en creeper som var bakom dig. Lite lurad blir man utav lapis, men det är inte det. Alltså, jag kan inte riktigt förstå varför vi inte hittar... Det är ingenting. Varför vi inte någonstans. Hittar... Här! Nu hittar jag diamonds. Vi ser. Ja. Jag kommer. Skelettursling. Upps. Var det du? Ah, det är lugnt. Jag håller fanan högt. Jag håller fanan högre. Får man bara en per styck? Det var ju bara en. Mm. Alltså grejen är att det kan ju dölja sig under. Ja, men inte den här. Men inte denna gång. Oh, men du, här är trä. Det måste ju vara... då är det ju... Det här är en räls här uppe ju. Ja, men det är en mineshaft. Mineshaft. Och här borde det finnas diamanter också. Men det är väldigt... hitta mer diamanter. Alltså du är ju diamantkillen. Två diamanter. Jag håller bara... Ja, nu har vi fått fem bara. Totalt. Fem bara? Ja. Totalt fem har vi hittat hittills. Mm. Man får lite XP av lapis också, jag tar det. Nu har vi ju alldeles mycket lapis. Men om man vill bygga med blåa block så är lapis bra. Ja, och sen så är det ju om vi ska trolla och måste man ha lapis. Trolleri och trolleri. Du menar enchanta? Ja, enchantment. Om vi ska trolla, klart vi ska trolla då. Vi måste trolla. Ja, vi måste trolla. Vi måste trolla, förstår du inte det? Självklart ska vi trolla. Ja. Det är väl exakt det vi ska göra. Allt annat är galenskap. Ja, jag tycker det var bra. Ja. Alltså, jag säger inte nej. Nu ska vi se. Nu tror vi delade upp oss igen, men jag tänker att det kanske är bra. Då täcker vi den här jätteytan väldigt snabbt. Vart är du någonstans? Ja, jag är i mörkret någonstans. Är du i mörkret? Jag gick en bit och sen så hittade jag inte. Sen var det alldeles mörkt och så hittade en creeper. Hittade en till creeper. Okej. Okay. Upps. Men gick du... Åh, diamanten! Yay! Nice. Hur många? Jag har inte kommit fram till det. Det är ovanför lava här. Så att,
Och det är jättemycket lava, så det är lite... Har du hoppat ner någonstans? Eller har Nej. Jag gick bara och... Jag följde bara en liten sida. Jaha. Whoops. Ah, hittade också diamanter. More whoops. Diamonds. Whoops, whoops. 6 stycken diamanter har jag hittat nu totalt. Men du, det här var... Det var så mycket lava här, så jag måste bygga in lavan lite grann. Annars kan jag inte komma åt diamanterna. Det här... Nu är ju du, vi det är på tre, helt... Det är 3 block med diamanter här. Nice. Jag har inte kommit åt dem nice. Jag måste bara snygga till lite grann så att lavan försvinner. Ja. Men nu är ju vi på helt olika platser. Ja, men jag... Okej, vänta. Jag måste... det är så mycket saker som händer här så jag kan inte riktigt... Det är lugnt. Jag blev jätterädd för jag vill inte dö här. Det är lugnt, ser du. Jag vill inte alla ska bli så besviken på mig att jag förlorar lava. Att du förlorar lava. Jag förlorar till lava, menar jag. Jag vill inte förlora lava. Nu är jag lite... Jag har gått jättedjupt ner. Jag har gått jättedjupt ner och nu är jag nere hos Warden-nivå igen. Okej. Men här kan man kanske se... Se diamonds kanske. Eller inte. Jag går tillbaka till dig. Vi hade mer... Okay. Det bar mer frukt att vara där vi var. Att följa mig. Ja. Och så fruktlöst det här. Men det är så mycket lava jag försöker bara så det inte faller ner när jag ska ta loss det, tänkte jag. Det är det som jag är så rädd för. Ja. Men alltså, då undrar jag lite grann vart du är. För jag är på... 200 minus 17, 400. Minus 17. Jag är minus 20, då är du strax under mig. Då kommer jag. Jag hittade faktiskt... Hitta diamond. Alltså, så bra. Nu blir det diamond. Ska jag snart se. Det är 3 block här, det är fantastiskt. Och nu är det inget lava. Jo, det är en lava under fortfarande. Jag måste bara... frigöra lite grann. Mr. Lava. Mr. Lava. Vi är mustastic, mega fantastic. Mr. Lava. Ja, exakt. Exakt. Så går låten. Så går den. Men det gör ju det faktiskt det. Det är helt sjukt att de tänkte på oss när de gjorde när de skrev den låten. Ändå. Så, nu har jag klint ut lavan här, bra. Mr. Mustache Dick. Eller Fantastic. Där var det lite grann. Och ska vi se, där var det. Åh, det är till! Fast det var bara 2 stycken. Men nu är jag lite sådär. Åh, det är ännu fler block! Ja, men nej. Nu känner jag att nu vill jag komma till vart du är. Vad var det på för nivå? Det var på minus... Ska vi se här. Minus 18. Så vill säga, 190 minus 18, 400. 190? Oj. Minus 18, 400. Det här är mitt... Oj, du, vi är jättelångt ifrån varandra. Jag fick bara 5 totalt. Det var bara 1 per styck, men ändå. Ja. Vi är jätte... Wow, du har sprungit bortåt. Har jag? Eller så är det jag som har sprungit från dig. 190 minus 18, 400. Tyckte jag att men jag kommer. Nu förstår jag vilken lava du menar. Jag tyckte jag var så nära till det där vi var. Jag gick bara åt sidan lite grann. Ja, men jag tror att jag... Men här är det neråt också, vet du. Så jag kanske ska gå och se om jag kan se dig någonstans. Inte där. Det är jättemycket material här överallt, hör du. Det är så mörkt. Jag går ut där. Vänta, 190... Nu går jag tillbaka en bit. Det var här vi slogs, med någon... Jesus, det är typ en armé med skelett här. Det är på riktigt typ... Men är... Jesus, det är typ 60 skelett här. Holy moly. Men det vill jag se. Jag är jätterädd. nu vill jag verkligen veta, eller nu måste jag verkligen veta vilka koordinater jag kan ta mig dit. Jag vill ju också se massa skelett. Ja, men jag måste gå och gömma mig ner. Jag kan kolla på skelett koordinater igen. För här har du inte varit. För du sätter ut lite facklor här. Där. Ja, 190 minus 16... och plus 400. Plus 400. Okej, då kommer det vara plus 200 minus 16 plus 400. Okej, då är det hitåt. Väldigt nära där i alla fall så.
Då är du on this side, on this bort way. Bort från alla skeletten här, jag bara, de försvann, vad bra. Det där var jätteläskigt. Åh nej, jag är rädd. Aj. Alltså hur kan aha, vi gå så snabbt det ifrån varandra? Där, nu ser jag det. Jag kommer. Där du är var alla skrattade. Det är några som kommer efter dig, ser jag. Men det var inte jättemånga. Jo. Det var jättemånga när ni gick åt det hållet för en stund sedan. Så. Ja, nu måste jag ta och käka lite mode här. Det där var läskigt deluxe alltså. Vi hittade några diamanter. Vi kan gå ner här och hitta fler. Tror jag. För det var här var en liten gång jag byggde. Så var det fullt med lava här. Hur mycket lava som helst. Här var det all diamanter och bara här så. Yes. Vi går ner här. Yes. Nu är vi nere hos Wardens. Warden Ward. Oh, Warden Ward. Det här är ett annat. Det här måste vara ett annat Warden hem. Det kan inte vara samma, va? Nej. Nej, alltså det här är bara deep deep down below. Nej, men vad heter det? Deep down below. Ja. Tror jag det. Deep down below. Men jag tycker att det är alldeles för lite... Det var skratt som sköt på det. Ja. Jag tycker att det är alldeles för lite... Oj, oj. Jag tar bort. Ska jag inte kalla på vården. Oh, snap. Okej. Det är lugnt. Okej, men jag måste ta bort den där. Jag måste ta bort det. Jag ser inte riktigt. Det är lugnt. Nej. Men alltså, Var är diamanterna? Alltså det är alldeles för lite diamanter. Alltså jag har fått för mig att man ska hitta mycket fler diamanter. Okej, jag måste springa. Jag får panik. Jag fick panik. Panik av vad? Ja, men det var så många zombies här och så var det så mörkt och så blinkade för att det var mörkt och så nu skjuter de på mig från alla håll här och det känns inget bra alls. Okej. Ja, men jag kommer hjälpa dig. Jag måste hjälpa dig. Okej, vänta. Här. Här blir bra. Okej. Men vart tog du vägen nu då? Jag sprang lite mitt bara. jag tror att du är häråt. Men det är massa... Jesus, jag måste typ öka brightness på mitt spel, tror jag. För det är nästan kolsvart när jag inte har facklan en gång. jag ser dig där. Okej. Okay. Ja, där är du. Jag såg ljuset, Jonathan. Ja, skorpa. Ge mig diamanterna! Ja. Ge mig dem bara, diamanterna! Ge mig diamanterna! Diamantos! Oh, jag glömde uppskölden med hand i sista sekunden. Men, spindeläckel. Vart kom han ifrån? Jag tror han hoppade från taket. Vilken rackare. Men jag såg inte riktigt, för det är så mörkt. Hur ser du någonting? Eller har du jättehög brightness, kanske? Jag vet inte. För mig är det typ kolsvart. Jaha, nej. Jag tycker att jag ser bra. När jag inte har facklan uppe, då ser jag ingenting. Alltså. Jag kanske har en högre brightness setting. Jag skiljer på det. Brightness kontrast. Brightness. Spindelusling. Men kan vi få men alltså lite det här är... Jag känner mig alltså, missnöjd. Snuva på konfekten. Var är alla diamanter? Alltså, vad är det frågan om? Kanske Warden har snott allting. Alltså det verkar ju så. Men hur mycket diamanter hade du? Fem. Jag har 7. Det är ju... Det är lite för lite kan jag tycka för att vi ska få... För att det är värt, för att vi ska få vara stolta. Ja, jag hade som nästan i min vilda fantasi så tänkte jag att ja, men vi kan väl säkert hitta typ en 25-30 diamonds i alla fall. Ja, absolut. Ja, men nu är vi 12. Ja, det hade ju varit... Här är en väg ner. Jag går ner och kollar. Här kommer alla diamonds. Oj, vad djupt det var. Kommer de vara här? Wow! Jag väntar tills du säger att det finns massa diamonds. Det är väldigt djupt här, hör du. Oj. Det fortsätter ju bara. Jag tror inte att det kommer vara så mycket diamonds där, om jag ska vara helt ärlig. Eller hittar du diamonds? Oj, jag hittade typ ett lila rum med... Ametyst. Ja, det är ametyst det där. Det är massa små kristaller. Japp, ametyst. Ametystrum. Vill man ha dem? Ja, men det kan vi göra trevliga blocket av. Jag kommer ner.
Men ska man ta själva väggarna då? Block och amethyst. Ja, det kan ju bli fina. Gick det här hållet eller? Oh. Nej. Det glimtar att ha sig när man hugger. Gick du i lavan eller? Nej. Det är undvik lavan faktiskt. Ja, där. Ja. Där är du. Jag hör dig. Bling. Pong, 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 pong. Vad fint det blev. Alltså jag vet inte, vill man ha de här? Kanske man vill, vad coolt. Ja, men jag tänker, alltså, jag tänker så här. Om vi ska göra typ ett enchantingrum, då kan man ha sånt här i taket kanske. Ah. Eller bygga utav det här. Jag tänkte vi kan ju göra ett kanske litet häftigt enchantingrum exempelvis. Och sen så, alltså jag gillar ju de här blocken som är hos vården. För de, i och med att de andas. Ah, ja, så de är som coola att ha lite grann som en inomhus, som en natthimmel. Ja, men det håller jag med om. Nu har jag en stack, kanske räcker. Jag har 50. Jag tänker att vi kan ta två stackar. Hopp. Två stackar. Stackar. Du, sen så var det ingen mer. Det var en till väg här uppe, men... Det här är en annan väg. Det är typ en gå åt det här hållet. Japp, jag följer med. Åh, diamanter! Let's go! Noise! Diamonds! Jag har en liten äcklig sak. Kommer vara här någonstans. En äcklig minisombie, ja. Ja. Alltså, det är två stycken diamantlag! Let's go! Åh, vilken lycka! Vilken lycka! Oh, yay! Nu har jag upp en level sju också. Stycken. Jo du, man har... Jag har 7, så det är 14 då. Så var en väg till henne, det var de äckel zombien tror vi. Jag vet inte, vi kan gå ner här. The gross zombie. The grouse. Zombie be gross. Sambow. Nej, det var lava, det var ingenting. Det var ingenting av intresse. Mm. Det var ingenting av intresse. Ja, men du, alltså jag tror att vi får vi får ta och avsluta här och sen så det kommer ta minst lika lång tid att ta sig hem. Det kommer det göra, ja. Just det, glömde jag. Men 14 diamanter. Vi kanske utforskar här lite off-cam och sen så får vi se hur mycket diamanter vi hittar. Om vi hittar några fler. Det kan bli jättebra. Vi kanske har tur. Det är alltså jag tycker fortfarande att det är oroväckande lite. Ja, men jag tror att Warden bara snott allt som en douche. Ja, det tror jag också. Riktig douche. En riktig douche. Okej. Wow. Dit ner ska vi inte. Ja, men vet du vad, Danne? Ja. Slutord. Hoppa inte i lava. Det bränner. Det gör ont. det gör det. Så ses vi i en helt ny video. Yes. Hej då! Hej då! Kommentera, prenumerera och så vidare.